Okay, kuan man siya, di man na siya pulag pagka. Di man na siya kuan. Sausawan. Green man na siya, dili kay na siya. Han är på El Nido. Asa mo adto mong El Nido? Är det i söder? Nej, i mitten. Typ, alltså verkligen ut. Vadå ut? Är det vid en kust? Alltså Filippinerna ser ju ut så, och så ser det ut som den har en arm. Ja. Du vet, det ser ut så. Det är den. Buwan. Nokos na buwan di. Bukog. Makaway gana ni kaon. Appear tayo. Det var typ jättemånga sådana gamla låtar. Man ser alltid sådana till bögar eller någonting från typ polisen eller militären. Polisen? Ja, något sånt. Polis eller militär. Alltså jag längtar att få äta lite filippinsk mat och langonisa. Ang sa'yo mo gimingaw, Inday? Langonisa. Andungan man sila. Langonisa. Vill att också göra Och vad säger pangan? Nguyong. Nguyong, lami. Paritag suka ba? Oh my god. Vad är det? Nguyong, lami na Inday. Jag vet inte vad det är gjort av faktiskt. Jag vet inte. När är så baboy ang nguyong ma? Wala. Wala? Kung ano na siya? Anang ubod laman na siya. Siya ubod. Anang mula bag ka ng unsa na nga, mula pare sa saging. Gitap-sap ba? Vadå saging? Jag vet inte, det är typ bara... Alltså om du tänker typ... Vad heter det? Mula man sa jag... Typ, alltså så. Det finns inget kött i. Mula, det är svingott. mula man sa na siya kuanday. Mula sa siya og... Kanang... Okej, kinasson. Kinasson. Magpari-pariho sa siya tawgi ba? Tawgi? Och vad med? Yang liso ana, mahimo mangmunggos sa tawgi. Liso? Och taho. Kapit na mo ulit. Ano sa amo mo ulit? Juni. Juni. Jag trodde ni skulle sticka i maj. Ja, och jag fick inte av mig själv. Papakanon. Busog bila ko pero naglaway lang ko sa buwad. Det är mong palit na. Sa carbon. Ay, mora gifres. Gifreezer. Last na lang. Alltså jag gillar inte att den inte klumpar ihop sig. Jag vet, du hatar de här risen. Men det ska må... Bula. Lahi man ni siya nga. Vet du vem som fick det att gilla? Lahi man ni siya nga bugas. Ja. Bungkagay. Det var alltid jag som matade dig. Mo ni siya bugas. Nga budget ba? Haka till bula. Di lahi man to katong bugas inday. Palito na I was ko. your mother. Sa kuan man ni sa ika gipalit. Lain lang bugas bungkagay. Av cookie. Långkokt ris. Långris med tawag ano. Kuan ni siya kanang daghanon ang tubig ba? Jag tror inte det så. Tar du mitt ris? Mamma har tagit min. Du hämtar mer. Jag orkar inte. Jag är mätt ändå. Men då tar du mitt. Jag tror jag köpte den. Ganina ra kay mong linayog diha. Ska jag köpa om den? Jag råkar Hanokos. Va? Ayaw gilabay ng ulo de kay kanunan nako lamin na Den iso. har börjat lite på insidan bara. Får jag se, jag måste se. Men vi kan visa det efter vi har ätit. Nang ipalit og suka. Det är jag. Naukas. Ano ilabay ang kanang ulo inday ha? Kolla na ma. Oh, Så vad är det på? puro na tunay. Kan ni på? Oh.
Ako ano ni... Iniwan mo din yung wedding ring. Ang usa. Ayun mo ako ng engagement ring. Aha. Kadok ko gulo. Dako mo kumag. Dili ba ang diamond? Masa na yung style. Ako, ano mo ako? Cute. Gamay ra. Depende man sa mo. Unya kani ako Oh, indot. Oh, cute sad. Hindi, silver. Guapa. Silver ko siya. Typ 40 spänn. Jag måste köpa ny för jag kan förstöra den när jag jobbade på restaurang. Eller i parapeten. Så jag tror att jag Får du menar- skatt? Ja. Mycket. Jag måste Ja, just reparera det. Ja. Har du inte gjort det än? Jag vet inte hur man gör det, för jag tänkte perfekt, då kan du visa mig för vi är med varandra.